Jag glömde en ting, men du ska hjälma på. Mina problem är kanske bara barnemat i förhåll till dem med sina problem. Den tanken tänker jag ofta. Att jag har egentligen inte har något problem. Jag har inte något, att bekymra mig över. It's not like you're home. That is the difficulty to me. Det är otidigt. Minst tötta. Planen är ju att få de andra tre också på kroppen, för att säga det sån. Det är för att jag ska ha dem med mig när jag färd på tur är borta, när de inte är här. Det är ungarna mina och jag är väldigt glad i dem. Det är väl de som betyder mest i livet mitt. Jag har ingen rena shorts. Inte rena shorts? Nej. Du får låna min. Nej, jag tror jag står över, men tack. Nu har jag ju på en måte levt med det här i snart ett år. Det är en separationstid. Märska ju grader, det blir mer stille för hver unge som flyttar ut, inte sant? Det är att det blir... Ja, tomheten bara kommer. Så jag tror det blir... Han har fortsatt unga på där borta, så... Eller själva familjen. Ja. Det blir liksom en familj, alltså jag kommer hem till en familj när jag kommer på jobb, alltså det... Hej och hej då. Ja, hej och hej då. Hallå. Peder Buljo, välkommen. Peder Buljo, välkommen. Jag har också lärt dig lite norsk, eller? Ja, lite norsk, lite norsk. Vi kan inte samla på språk, det är väldigt hårt. Vad tycker du om det på samlingen? Boridi. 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 Vad heter det? Higgili. Hurra är vi en dyr med rejsdyr. Dere ska alla få pröva att gå tur med renstyr. Okej. Okay. Jag har ett renstyr som är ganska vild. Det är väldigt bra. Så. Det spørs hvem som tør å gå med det. De sa den fantes i Afghanistan. Den her. Kanskje, jeg vet ikke. Skjøs den navnet si. Alaf, Alaf. Du hadde lyst til å springe fast. Og ta den fast. Ja. Jeg vet ikke om du har spørsmålet. Det er også farlig. Det er farlig eller ikke farlig. Neida. Valla bro. Du måste gå där. Fort blitt. Alidat, gå upp. Kom igen, kom igen, fida. Gå upp, upp, upp. Det är vanskelig att fånga. Det är vanskelig. Yeah. Han liker inte främmed folk. Han liker kun mig. Se, nu kan de få tugga. Nu. Som nu får töva då. Pitu. Pitu på. Kom igen, där. Jag tar honom fast. Och så rolig, rolig nu. Pitu, pitu. Och han är stark. Så. Wow.
Pitu bo. Vad heter det? Pitu. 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 Kom igen, slå, slå. Tore, du är så fin. Du ser en väldigt fin. Du är väldigt fin. Du blir fin. Du är fin? Ja. Ska du gå om 4 veckor? Ja, ah, Trondheim. Ska du det? Ja. Det är bra för dig, men det är inte bra för oss. Du, vi blir att savna dig. Every time du kommer till min person, yeah. Säger jag. When du kommer till Trondheim, du kommer till Trondheim. Here in the Kontak, we are only 2 girls. And the other girl somehow is going to leave and this next week. So I have to be alone here. Only girl. Shapur, må du komma? Hvor står du ut nå? Ja, men det er ikke noe grunn til ikke gå på skolen. Alla, jag har också vondt här efter att jag bröt med dig igår. Du, må du komma upp då? 5 minuter. Cellula. Du. Upp och stå. Du drar, Bella. Ja, bra, bra. Vi kan smaka på maten, Hanne. Vilka organ brukar vi ta? Tunga. Tunga, bra. Vi kan höra på musik, Abdurrahman. Vilka organ brukar du när du hör på musik? Öronen. Öronen, inte sant? Och vi kan känna att sola värmer. Helt riktigt. Tack för idag. Det är väl ingen som har varit... Jag har varit här. Det är ju här... Allt har föregått för mig. Jag har faktiskt haft född där jag jobbar. På mottag. My friend. Yeah, I'm best, my best friend. I like to be loneliness. I don't want friends. But sometimes, because I miss my family. I called my mom today. She was very sick. Because of that, I'm like that. Sorry. Vad är viktigt idag? Uansett om vi vinner eller tapar, det är viktigt och smila och ha det hyggeligt. Okej. Ja. Är du trött? Vi pratar lite. Du kan det vara billigt det där. Syster, mamma. Väldigt pene damer. Väldigt pene damer. Ja. Ja.
Men blir det inte väldigt kedligt att sitta alene här inne? I don't it's not but I like to be alone. Oh, du likar att vara alene. Ja. Jag likar inte vara alene. Det är väldigt kedligt. Yeah, sometimes. But most of the time. Yeah. It's great to be alone. Yeah. Kan tänka på det du vill då. Vad tänker på? About anything. Det är inte någon som förtjänar att gå utan vänner. Det är jättetungt. Jag syns inte det är rätt att någon har det ont. Och hvis någon frågar, är du glad i ungan? Och jag säger nej, jag är inte glad i dig. Men då har jag inte något där att göra. Då ska jag bara finna något annat att göra. How about 50-50 there? 600 people. 600 people in one place. You don't have any to see. You just see sky and the sea. Jag är som dyr och lär. Ik spisar, ik dricker wijn. There are more people died in front of you. Many people just they are sitting and they died. But see, I concluded that I have to die. Då vi ser lucky. För jag inte vet vad betyder lucky. Litet nu jag vet lucky. Kommer söken till Tiril. Dottern av mig. Hon har vuxit ifrån den, ja. God dag! Hej! Du? Jag har fixat cykel till dig. Really? Men det är din! Wow! Ja! Ska vi skriva namnet på han? Ska vi skriva Hanna på han? Och lösa det? She's small. Ja, hur fin du var! Har du cyklat förr? Ja. Ja. Må du vara försiktig att inte du tippa och skada dig. Väldigt bra. Oh. Det är gott att sätta och smile. Det är hon som egentligen har varit så inneslutad. Så sätta och smile för en sån ting. Något som gör dig glad. Ja, nej, det är gott. Jag blir liksom rörd. Bra. Du vika läcker där problem. It's nice and it's not a place to dream. So it's a dream or not dream, it's all the same. De tränger skulder och gråter på. De tränger puff i räva för att komma sig vidare. De tränger Hej. Lägger du bra? Det blir som vanlig uppdragelse på någon. Rätt och slett. Vär som en förälder. Det är väl inte någon annan måte att säga det. När mina egna unga förlat huset så vet jag att de kommer tillbaka. Kanske om en timme, kanske om fem dagar. Men så att de andra mina unga kanske inte blir att se dem igen. Thank you.